Man ska alltid följa råden som står på tvättlappen. Ofta står det att man ska tvätta den på 30 grader. När man tvättar dräkten i 30 grader så kommer den nästan inte alls krympa. Det är endast första gången den kommer krympa lite. Om man skulle vilja krympa sin gi så kan man tvätta den i högre grader så kommer den att krympa. Men tänk på att inte tvätta den för varmt, för då finns det risk att dräkten går sönder. Om du vill centrifugera så gör det på låg hastighet. Glöm inte att tvätta bältet, där samlas också smuts och bakterier. Man ska helst inte tvätta gi med andra kläder. Man ska endast använda sköljmedel om det står på tvättlappen att det går bra. Tänk på att inte torktumla kläderna utan låt dem lufttorka.